Klon är en fattig liten hode som har myrat i hode. Det är Kalle Klon. Ja, Kalle Klon. Hejsan Project Squad, detta är projektet här. Idag går det vart höjdpunkt. My second team West Ham mot Aston Villa. Före kamp, West Ham slog AEK Larnaca 2-0 på bortbanan, skorade av Antonio. Han skorade 2 mål, så gör att West Ham får en god utgångspunkt i returkampen till London Stadium i couple days. Så jag tror i alla fall West Ham kan klara att hopefully slå AEK igen på torsdag så att det går vidare till kvartfinal. Premier League. Ja, West Ham har ju i alla fall slitt fortsatt i säsongen. Det är 13 kamper igen, så jag tror West Ham må vinna 13 kamper för att skulle West Ham klara och bära plats i Premier League. Okay, but problem was they're gonna face off a tough team. Aston Villa har ju goalkeeper Martinez som har vunnit VM som med Messi och de andra gängen. Alltså Watkins and a couple of young lads som kom till skapa trubbel för West Ham. Well, all I can think of, if West Ham managed to pull off, so och klara att slå Aston Villa och klara för en någon hjemme sig, för West Ham är ju god på hjemmebane borte, det må få justeres. But if West Ham can beat Aston Villa och sikre tre viktig poäng, kommer sig väck från nedrykkszon och klatre höjre upp, vill det vara helt supert. Så, all ready people, tid for Premier League. West Ham mot Aston Villa, here we go. Det är reklamdritt som alltid. 3, 2, 1, go. Aston Villa i angrepp. Markerer man nu? Watkins! Fuck's sake! How the hell they score? Det ska inte vara möjligt! God damn it! West Ham får kåret. Kom an! Søren! Og så Aston Villa redde på steget. Hey! Straffe! Takk, dommer. West Ham spillet ble felt av Aston Villa. Spiller Bailey. Nå har vi sjansen. Kom an, Benrahma! Ja da! We're back in business! NL! Comeback operation, boys! It's showtime! Aston Villa angrepp. Oh shit! Oh, feberedning Areola. Herlig bra fransmann som stopper Aston Villas skudd. Nå er West Ham i angrepp. Der ja, kom an! Benrahma! Ååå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 å Fuck sake! Skulle stå 2-1 der! Åh, redd av Martinez. West Ham i angrepp. Der ja! Kom an! Kornet! Litt for lang tid, men dessverre skuddet ble stoppet av Aston Villa. Og så er det oppsett. Det var jo stor mulighet for West Ham kunne ta ledelsen, men det ble ikke noe av. Sør nå! Vi er så vidt på trygg grunn. Vi må starte å vinne flere kamper her, hvis ikke så rykker vi ned til championship. Men vi har tro på det, West Ham kan klare å bagge plassen. We got your back, lads.
West Ham spiller ikke mot Manchester City på søndag, fordi Manchester City spiller FA Cup against Burnley. De må finne ny dato. Så the next game West Ham spiller 2. april. Så, ja, i det minste West Ham kan jo få folk sånn Conference League på torsdag, er den for hvil og trent og forbereder seg til Premier League game i 2. april. That's the only thing West Ham can do. Et poeng, fair enough, men vi skulle ha 3, men det kommer nok neste Premier League kamp. Well, hope you liked the video, ladies and gentlemen. Like, comment, subscribe, dette prosjektet jeg sier. Ses neste gang i neste video. Finger crossed for West Ham Bergeplassen. Bloody hell, mate.